Då sa Erika, nu har ni jobbat hårt, jag vet inte. Ja. Jag vet inte riktigt om redaktionen är helt färdig att få ihop 4 teman då av alla era fantastiska kommentarer som ni har skrivit. Hur går det där bak? Jag får se om jag ser någon. Det här kommer det grejer, ser du? Ja, nu kommer det grejer. Här, ja. Titta här. Mm. Så vad redaktionen nu har gjort är ju att försöka tematisera allt ni har skrivit, så allt kommer ju naturligtvis inte med på de här temana, men det är i alla fall några övergripande teman. Och mycket av det som ni har skrivit handlar ju om dialog och sådana saker. Så att under temat dialog, som är ett av dem som vi har identifierat väldigt tydligt, så har vi lite citat. Genom att det offentliga bjuder in, lyssnar, håller ut, låter det ta tid, långsiktighet. Och genom att sätta upp mål för samverkan, arbeta med tydlighet om roller och förutsättningar. Det var väldigt många av er som hade skrivit kring det här med roller och förutsättningar. Väldigt viktigt. Ja, kan vi få nästa tema då? Är det klart? Eller? Ja. Tema öppenhet och attityd. Offentliga institutioner ska vara eller är öppna och transparenta i sitt arbete. Genom att visa ömsesidig respekt och förståelse för varandras olika kompetenser och roller. Det är en värdegrundsfråga. Och det finns mycket mer där. Jag ska ta några exempel sen lite senare också. Och det tredje temat. Kontaktytor och arena. Ja. Hur möts vi mellan civilsamhället och institutionerna eller myndigheterna? Det var också väldigt, väldigt vanligt förekommande i era svar. Formerna för mötena, hur viktigt detta är. Genom att skapa fora för informationsutbyte och dialog kring frågor som alla parter tycker är angelägna. Genom att använda och koppla ihop kunskap, digital och analog, med hjälp av ny teknik. Teknik var ju väldigt mycket förekommande i svaren här också. Ja, vi har väl ett tredje tema. Men du kanske kan fortsätta, Erik, där, för jag ska gå och hämta mina specialer också. Ja, jag klarar av att läsa innan till jag med. Ja, det, det ska jag göra. Jag har inte deltagit lika mycket i det redaktionella arbetet här, men jag har ju sett mycket av de kommentarer som har kommit in. Och tydliga roller, det har vi redan nämnt och att många av er var inne på det. Att tydliggöra olika aktörers roller i ett kulturmiljöarbete. Att det står klart från början vad parterna kan förvänta sig i en process eller i ett institutionaliserat arbete. Genom att inte se aktörernas olika roller som ett problem utan som en tillgång. Och för att göra det måste man först definiera rollerna och reflektera över dem. Det är ju två sidor av samma sak där lite grann. Och vara konkret i vad man vill samverka kring. Ja, det där med konkretion har många av er skrivit. Att börja i det lilla. Hur viktigt det är med ett litet konkret projekt. Att man inte har för storvulna planer och gärna se snabba resultat. För annars så tappar alla tålamodet. Mm. Och sen var det också så i det första temat att man vill låta saker och ting få ta tid ibland. Så att här finns en hel del att ta tag i. Och vad vi nu ska försöka göra avslutningsvis är ju att se vad Lars Hambraeus och överantikvarie Knut Weibull har för reflektioner kring de här argumenten och överlag kring det här mötet. Så var inte blyga, mina herrar, ni är hjärtligt välkomna upp på scenen båda två. Publiken hälsar er säkert välkomna på något sätt. Jag tänkte jag kan också ta några roliga. Det var många av er som har skrivit väldigt roliga saker, så att jag tänkte ta något kort därifrån också. Det här var bra, tyckte jag, från bord 27. Identifiera om det är kockarna, soppan eller gästerna som är i fokus för samverkan. Den tycker jag vi kan ge en liten applåd för. Ja, den är bra. Den ger mig bilder i huvudet med en gång. Ja. Ja.
Jag har några till. Hur har vi det med tiden här? En annan bra tyckte jag, det förstod jag att det var ert bord som hade skrivit den, Lars. Genom att våga öppna för det ovanliga, okonventionella och det som fortfarande är under utveckling. Men ändå det som är, och också det som är omodernt och gammalmodigt. Think outside the box, you know. Jag skulle vilja föreslå redaktionen, ni som sköt... Förlåt? Nördigt stod det kanske också. Nördigt skulle det vara. Det är viktigt, ska vi inte glömma. Jo, jag tänkte när vi pratar här nördigt. Nu att ta inte bort PowerPointen helt och hållet, utan vi kanske vill återvända till några av de där argumenten nu när vi pratar med Lars och Knut. Men först... Knut, du har ju inte varit uppe på scenen någonting här, så jag tänkte att du kanske kunde börja med att förmedla lite intryck av vad som har hänt här under de här två dagarna. Du menar, jag ska minnas någonting vad som har hänt? Ja. Ja, annars så finns det ju dokumenterat i ShareLab, så att du kan ju få gå dit och göra litet jobb om du vill. Nej, men det har varit två väldigt inspirerande och intressanta dagar. Det är alltid så här vid sådana här tillfällen, man kommer hit och sen så lär man sig massa saker under tiden. Ja. Jag som gammal centralbyråkrat från regeringskansliet har lärt mig mycket under de här tre åren på Riksantikvarieämbetet. Och kommer man till ett sånt här möte och förstår det civila samhället, och det är inte bara som jurist, det är rätt, det är så top down hela tiden. Här finns väldigt mycket som kan hända, så det här är väldigt inspirerande tycker jag. Vad är din viktigaste lärdom då tycker du ur det här mötet? Ja, jag tycker nog att jag tänker på det civila samhället som nästan syret i samhällskroppen kan man säga. Det vill säga, om man tar då kulturarvet inte som blindtarmen utan som benet snarare. En del tycker det är blindtarmen det kan vara med. Som benet. Det förtvinar om inte det syrsätts alltså. Och därför är det så viktigt med det civila samhällets engagemang. Myndigheterna kan inte göra så mycket utan det ideella engagemanget. Men det gäller att hitta sätt att kunna samverka utifrån. Det är väldigt kloka saker, de olika rollerna. Och då kommer det smälla till. För jag tyckte en bra sak som Pia Sander sa, lite konflikter friskar upp. Ja, och flera föreläsare, inte minst filmen vi såg, har ju pläderat för det här omvända perspektivet. Mm. Vem är egentligen till för vem? Ja. Det är någonting som jag har fastnat för, som vi inte har diskuterat så mycket på de möten jag har varit med på tidigare. Vad säger du, Lars? Det har väl varit lite grann av en röd tråd här i... Ja, det var definitivt för en röd tråd. Och det är så. Det känns som att den insikten och de samtalen har betytt jättemycket just kring vem är till för vem. Och återigen mot bakgrund av liksom samhället i övrigt runt omkring och de andra processerna och de andra förändringarna som håller på att ske i samhället, så växer det fram en, tycker jag, en ny sorts insikt. Återigen om att vi måste hitta nya sätt att samverka. Mm. Att vi är väldigt beroende av varandra. Den ena delen, blodomloppet och benet eller ryggraden, eller vad det är. Det var en jättebra analogi tycker jag. Och att det måste vara så. Därför att vi kommer att vara tvungna att förändra oss och det vi gör framöver. För att ständigt fortsätta vara aktuella och relevanta i samhället idag. Mm. Ska vi titta lite grann på de här olika temana och vad som står där och mera liksom klämma er på vad kan ni göra för att leva upp till det här? Det offentliga ska bjuda in, lyssna, hålla ut, låta saker och ting ta tid, sätta upp mål för samverkan och arbeta med tydlighet i roller och förutsättningar. Vad kan ni göra rent konkret imorgon på jobbet? Jag tycker den här veckan idag, de här dagarna, har vi ju liksom försökt ta tag i den första biten där, att faktiskt bjuda in, skapa arenan, plattformen, förutsättningarna för många att mötas. Och många av er som jag har pratat med har uttryckt väldigt stor uppskattning över det här att möta kulturarvare. Den övningen som var igår här. Bara det tror jag betyder otroligt mycket. Att man får den liksom, kunskapen och kännedomen, förståelsen om varandra och varandras roller och drivkrafter. Så att, det får vi ta fasta på och försöka bära med oss att just jobba med de här arenorna, de här plattformarna där vi kan mötas på det här sättet och få den här typen av dialog. Då. Mm. Ja, tydligheten är ju A och O i alla sammanhang tror jag. Man måste tänka efter varför man träffas och vad man har för avsikt med det hela. För även om man är tydlig så kommer det bli jättemycket missförstånd. Mm. Ja. I den här eventbranschen som jag ibland cirkulerar i så brukar vi betona väldigt mycket att vad är syftet och målet med hela den här övningen egentligen? Mm. Vad är det vi ska komma fram till? Ska vi titta på nästa tema, öppenhet och attityd? Offentliga institutioner är öppna och transparenta i sitt arbete. Är de det?
Ja, jag är glad att den där dyker upp som nummer ett där. Alltså i Riksantikvarieämbetet har vi en värdegrund och öppenhet är ett av ledorden där. Vi har tre stycken, öppenhet, samverkan, professionalism. Öppenhet är jätteviktig för hela statsförvaltningen. Det betonas kors och tvärs. Jag vill påstå att tittar man globalt så har ju Sverige en av de mest öppna statsförvaltningarna och vi jobbar hårt på Riksantikvarieämbetet att vara öppna och transparenta i alla delar. Jag tycker det är jätteviktigt. Vem finns myndigheterna till för? Jo, för medborgarna. Mm. Det är ju det. Det måste finnas ett medborgarperspektiv. Vi jobbar naturligtvis under lagarna. Man kan inte lyssna i alla avseenden. Vissa delar är styrt av lag. Det ingår i den demokratiska styrkedjan. Vi har uppgifter att göra som en del av det civila samhället inte gillar. De gillar, en del av Love Hembygdsföreningen gillar inte att vi jobbar med Förbifart Stockholm. Inte som vi har en intresseorganisation utan som en myndighet på uppdrag av regeringen. Men det är vår roll alltså. Mm. Men bortsett från det ska vi lyssna på medborgarna för vi finns ju till för medborgarna. Ja, och i den röda tråden så har det pläderats mycket för en ökad vilja att lyssna. Använda medborgarnas kunskap och kompetens också i det dagliga arbetet. Att förstå att det är där kunskapen finns också. Respekt är ett ord som har förekommit ganska mycket i svaren här. Hur vill ni kommentera det? Vad innefattar det för er? Ja, det är ett stort ord som innefattar väldigt mycket. För egen del kan jag känna att jag känner en oerhörd respekt för människor som lägger sin tid, som engagerar sig för ett större syfte. Och det är liksom det som väldigt många människor gör när man jobbar ideellt och det civila samhället på olika sätt. Det i sig är nog för att de ska kunna kräva respekt av mig för det de gör och för de insatserna. Det är en grund, så att säga. Sen kan man vika ut hur mycket som helst och så, men där någonstans så börjar det, tycker jag. Vi tar ett nästa tema, tycker jag. Kontaktytor och arena, för nu börjar vi närma oss konkretion. Liksom, var ska det här ske? Var ska det gå från idéer och vision och värdegrund till praktisk verkstad? Mm. Hur ska det utföras? Ja, det behövs fora för informationsutbyte och dialog. Gör det? Behövs det nya fora eller finns de idag? Används de för lite? Hur ska vi se på det? Jag vet inte. Det är väl mitt ärliga svar här läget. Det finns mötesplatser, det finns mycket kontakter. Vi har träffats av och till och ses, inte bara så här sammanhang. Jag och Janne Nordvall på Hems, vi ska käka lunch imorgon. Vi kommer att träffas, vi för en dialog och det sker mycket sådana möten. Dokumenterar ni den dialogen i Sharelab så att alla kan läsa den? Ja, jag kommer att twittra säkert från det mötet. Och så att det är väldigt öppet och transparent och det är inget hemligt eller hyrspyrs eller sådär. Nej, men jag tänker fora kanske finns, men de kanske inte alltid är kända på det sätt som gör att man nej, kan precis. Använda dem optimalt. Har några skrivit om här, trösklarna mellan. Trösklarna mellan, ja. Och det kommer i den andra biten, där de digitala möjligheterna. Vid vårt bord så pratar vi ganska mycket om det här med kompetensfrågor och sådär. Det var ju uppe som en av frågorna. Hur hittar vi kompetensen idag alltså i samhället när alla tror jag inser att det går liksom inte att stänga in all kompetens som behövs för våra frågor inom fyra väggar, utan den finns runt om i hela landet. Det handlar både om en professionell akademisk kompetens som måste finnas och vara hög, men det handlar också om en kompetens som finns ute i det civila samhället, i den ideella sektorn. Och hur når vi den och hur hittar vi det här samspelet? Det är mer komplext. Där pratar vi rätt mycket om digitala virtuella hus och så man kan bygga, men som samtidigt ska kunna vara liksom användbara i en analog miljö utifall att det är personer och föreningar och andra kanske som inte än är verksamma i en fullt utbyggd digital miljö. Och så. Där har vi nog mer att göra, tänker jag. Riktigt hur det ska se ut och hur det ska funka, det vet inte jag. Men jag börjar någonstans förstå att det kan vara ett sådant fält som vi bör undersöka närmare. Men det handlar om att hela tiden förnya och fundera över verktygslådan man har. Som Michael Edson sa, jag menar, har vi rätt grejer egentligen? Har vi rätt sätt? Och det finns inte en lösning som gäller för alltid, utan det förändras väldigt fort. Mm. Och vi måste vara på tå. Jag upplever ju att det finns verktyg överallt. Att ni har alla möjliga verktygslådor och att det finns, det silar ner i organisationen bland alla som är här, både på kommunnivå och på länsnivå. Men att man ibland undrar lite grann var vilken ska man välja? Ja, var strömmar informationen? Vad ska vi välja för arbetsmetod och så vidare? Ska vi titta på nästa tema?
Då var det där med rollerna som ju verkligen har påpekats utav många i den här diskussionen. Och inte minst att göra upp från början vad parterna kan förvänta sig i en process eller ett arbete. Det tycker jag är intressant. Jätteviktigt. Vanligt tycker jag misstag man gör. Man går in i en diskussion eller ett samarbete eller i någonting utan att man liksom har gjort klart för varandra. Vad är mina förväntningar på det här mötet? Vad är mina förväntningar på det här samarbetet? Vad är dina? Kan vi mötas? Ska vi samarbeta? Ska vi inte? Man sitter och håller igen lite grann. Man är kanske lite rädd för de här konflikterna som Pia så väl lyfter fram, tyckte jag. Men låt det skava lite grann i början. Det är väl bättre det då. För att om man tar den tiden, tror jag, den energin tidigt i en process, då går det mycket lättare sen. Och då kan man också bryta om man känner att nej, men det är inte värt det. Det var inte det här vi ville. Vi ger inte tillräckligt mycket vinst för oss att vara med här. Och så sen med ett annat värde i samma rollspel då, att olika roller inte är ett problem utan en tillgång. Absolut. Ja, men det där, vi kompletterar ju varandra. Vad vi brukar prata om ibland är ju det där, vi behöver ett civilsamhälle, vi behöver kraftfulla organisationer och kraftfullt ideellt enskilt engagemang i kulturarvsarbetet för att vi ska kunna nå målen. Naturvården kan man ju vara lite grann avundsjuk på ibland, som har en naturskyddsförening, extremt starka lobbyorganisationer. Men det vill säga, vi behöver också det på vårt område. Vi har olika roller, vi kan komplettera varandra, samverka ibland och jobba utifrån olika arenor. Men vi kan ju inte jobba på den där arenan som handlar om att vara en intresseorganisation för kulturarvet och skita vad regeringen säger, skita i lagstiftning och sånt där. Det är inte vår roll alltså. Nej, utan vi ska hålla oss inom ramarna, tack för det, just det. Det är ett demokratiskt uppdrag. Ja. Men däremot finns andra som, jag menar inte att de ska skita i lagarna, men det vill säga, kan jobba lite mer fritt om man säger så. Men vad skulle motsvarigheten till Naturskyddsföreningen kunna vara på ert område då? Hembygdsförening är ju en sån organisation. Ja, absolut. Men har vi inte riktigt samma organisatoriska muskler? Måhända. Vad säger ni då om hybriderna som Tobias pratade om igår? De är inte så lätta att nå. Nej. Det är ingen som har skrivit så mycket om hybriderna, men det är ju en stor del av civilsamhället som, som inte är organiserade så att man når dem för ett samarbete via ett föreningsregister. Mm. Exakt, och det kanske är så att det finns delar av det civila samhället som faktiskt inte vill samverka med oss. Och då får vi nog respektera det, tänker jag. Precis. Vi kan ju liksom inte tvinga dem. Mm. Jag tänker på det sista som står här under det här temat också, att man kan konkret i vad man vill samverka kring. Jag tänker efter den här konferensen, ser ni framför er nu några väldigt tydliga, konkreta samverkansprojekt som man skulle kunna sätta igång direkt utifrån temat på den här konferensen? Jag vill ta ett djupt andetag först. Ja, jag tror jag behöver smälta det. Och låta jag tänkte den här Wikipedia-idén och Fornsök, det kunde vara någonting att bita i. Det väckte ju mycket intresse. Ja, det väckte mycket engagemang och intresse. Jag tror det, och lite förvirring också, tror jag, här och var. Men återigen, det är alltid lätt att stå här och prata om vad vi skulle vilja göra och vart vi vill nå. Risken är att man liksom missar och highlighta, lyfta fram det som faktiskt görs, som är väldigt bra. Och det är väl liksom det jag vill att vi tar vara på också. Det görs jättemycket bra samverkan. Ibland handlar det inte alltid om att målet är att göra mer av samma sak, mer samverkan. Det kanske handlar om att vi ska bli bättre på att tydliggöra den samverkan. Göra bättre utav det som runt, görs. Utanför vår krets så visa på att öka synligheten helt enkelt. Tydlighet. Det var många som hade den kommentaren också. Börja med det som fungerar bra idag. Det görs ju mycket idag, absolut. Den kom från många bord här. Hörrni, vi närmar oss avslutningen på den här dagen. Jag har några små praktiska grejer som jag är angelägen om att berätta. En sak rör ju då, det är så många som har frågat om det, var filmer, dokumentation etc. kommer att finnas. Många efterlyste en länk till Michael Edsons film och så vidare. Och det är alltså så att det kommer att samlas i Riksantikvarieämbetets pressrum. Ni ser själva här, och där har ni länken till pressrummet. Där finns Twitter, där finns livesändning, där finns YouTube-klipp från alla talare på höstmötet 2012. Väl samlat. Och Michaels film är snart ute där, tror jag, eller hur är det? Den är redan ute. Den är redan ute. Ja. Jag tittade på den igår kväll på hotellrummet, så kollade jag på via RAS hemsida, så gick det och se hela live. Ja. Så att det borde vara ute. Det går snabbt och enkelt i det digitala samhället. Sen ska det göras en utvärdering också som tillgängliggörs via hemsidan också. Och
då kommer vi till exempel att be er att uttrycka era åsikter och vad ni tyckte om ShareLab, de här padsen som vi har använt som idag. Vi kan påpeka det också, att det är första gången som det används i Sverige. Så det, era synpunkter är viktiga utifrån den aspekten, att det också blir en liten utvärdering av för de som levererar det här, vad ni tycker, hur det fungerar. Så personligen tycker jag att det har varit väldigt skojigt att via ShareLab ta del av alla era kommentarer löpande och flödande under de här dagarna. Så tack för det. Sen tror jag inte att jag har mycket mer än att säga att när ni så småningom kommer till utställning och fika här, så är det On Spot Stories som levererar den avslutande fikastunden, eller i alla fall själva fikat. Ja, och då kan man också ta del av utställning och så. Nu är jag klar. Ja. Mm-hmm. Då kanske Knut och jag tar över och avrundar lite grann. Höstmötet räknar vi ju med att hålla även nästa år. Ja. Eller hur, Knut? Absolut. Men var och under vilka former och sånt där, det får vi naturligtvis vänta lite grann med och bestämma innan vi har tittat på utvärderingen av det här mötet. Då. Mm. Mm. Däremot har vi några tankar kring datum, Knut? Eller? 5, 6, 7 november. Med samma upplägg som i år, det vill säga första dagen den 5, lite utflykt eller något sånt där, lite utställningar, vad det nu kan tänkas bli för någonting, vad vi nu ska vara. Så, ja. Dags att avrunda genom att jag ska ge mig ut på lite, vad heter det, skör is. Så, för jag, att efter ett sånt här möte, tacka alla olika inblandade samarbetspartners och så, utan en fusklapp. Det är inte jättesmart, men jag ska göra ett försök. Återigen, tack till alla er här i Skåne, alla våra samarbetspartners, vågar jag påstå, kring höstmötet i år. Det är Länsstyrelse, det är Region Skåne, det är Malmö stad. Det är inte minst Malmö museer som bjöd på en fantastisk dag, tycker jag, i tisdags. Mm. Jag vill tacka särskilt, och nu tycker jag att ni gör händerna redo, för att jag vill tacka Erik och Erika för deras insatser som moderatorer under dagarna. Upp på scenen. Kom tillbaka. Tack. Tack för det. Jag tycker ni har gjort ett fantastiskt jobb med att hålla ordning på hela evenemanget och hantera den här fantastiska interaktiviteten som har varit. Och ni har gjort att det har blivit liksom en liv och en nerv kring det. Det tycker jag är jättekul. Vill också tacka förstås alla som har varit inblandade i att det här mötet har kommit till. Det är alla ifrån vårt gäng, det är alla våra externa samarbetspartners som vi har här på plats runt omkring oss. Alla andra som har deltagit i planeringssammanhang, flera av er som vi har konsulterat och pratat med under resans gång och under hela processen. Stort tack för era insatser. Jag tycker de är värda en varm applåd också, hela det här gänget. Om det är någon jag har glömt bort nu, då ber jag så mycket om ursäkt för det. Mina tankar är med er och till sist, bara ett stort tack till alla er då för att ni kom, att ni medverkade, att ni deltog, att ni bidrog till ett fantastiskt bra möte. Stort tack. Ge er själva en varm applåd. Tack, så ses vi framöver. Så.